40 miljoner kvinnor har opererat in sådana här. Det här är ett bröstimplantat, eh, silikon, i höljet. Och nu rapporterar hundratusentals kvinnor om märkliga, obehagliga ibland farliga symptom. Och eh, Fortfarande är det inte belagt att det här är farligt men allt fler kvinnor försöker få sina implantat utopererade. Och en av dem som mådde så dåligt så att hon trodde att hon skulle dö har jag bjudit hit. Och det är det jag säger Välkommen, Ann-Charlotte Berglund. Välkommen. Tack. Du, eh... Du gjorde det där som många kvinnor gör. Man får barn och börjar amma och sen så tycker man att brösten försvinner. Ja, det var, det var inte mycket kvar. Nej. Nej. Så då um, kände jag som att det var en andra chans att få något nytt och bli lite yngre i kroppen. Mm. Mm. Och så satte du in implantat. Ja. Hur länge sen är det? du gjorde? I 2002 satte jag in ja. Och um, det startade nästan direkt. Nu med facit i hand, när jag ser på det i backspegeln så fick jag domningar i fingrar, domringar i vänster arm. Ganska snabbt efter? Ja, inom två månader, kalla mm. fingrar. Mm. Och sen så började jag kasta upp maten inom ett halvår. Och fick olika matintoleranser. Det gick vidare till mag och tarmkanal sen. Och det hade du inte haft tidigare? Aldrig. Jag hade inte haft någonting. Och inom två år efter jag satte in implantaten så jag är diagnostiserad med Crohns sjukdom. Och det är en jättesvår sjukdom. Ja, mm. och jag, det var en överraskning. för mig. Mm. Mm. Sen har du haft lunginflammation i ganska många. Ja, sen, i, sen gick det upp. Över, ända fram till 2012 Så hade jag olika infektioner. Svampinfektioner, torra ögon, torr mun... Ehm. Och i 2012 så började mina lunginflammationer. Mm. Då kom de var tredje månad. Du sa till oss när vi tog kontakt med dig att du mm. mådde så dåligt. Du fick också en tumör, cancer. Du att du mådde så dåligt så att du började planera din egen begravning. Ja. Var det så illa? Ja. Alltså jag var så, min kropp var helt slut. Jag hade febertoppar 4–5 gånger i månaden, över 40 grader. Jag hade lunginflammation som kom på beställning var tredje månad. Och det var ingenting som kunde ses i ett Vanligt CRP, blodprov, för det var ingen bakterie. Så att Det var så tröttsamt för min kropp så att jag kände att det här kommer här jag aldrig överleva. Mm. Och jag hittade ju inget svar. Och När vi då hittade tumören så tänkte jag att oh, äntligen! Nu är det här det svaret på allt. Så var det inte det. Nej, Nej, för Du har besökt många läkare genom åren. Ja, jag har varit fast inventarie på lungmedicinska i alla fall fem mm. år. Men du, det är ju lite nästan... Märkligt hur du sitter och tittar på ett väldigt populärt underhållningsprogram. Ja. Det... Hållig mot ja. Och Vad ser du där? då? Jag låg hemma och var sjuk, hade lunginflammation. Och Så kom det på den här. Och Då var det hon, den holländska frun som skulle operera och ta ut implantaten. Och Kirurgen säger att efter det här så kan du räkna med att du blir bättre. Då tänkte jag, Gud, vad är det här? Och Då gick jag in på kirurgens sida. Hon heter Dr. Feng, en väldigt stor, anerkänd kirurgi i USA. Och Då hade hon olika symptom för breast implant illness. Och ungefär 50. Och jag kunde bocka av 37 stycken. Mm. 37 stycken som jag bara kände, det här är jag. Och då förstod jag, jag förstod ingenting. För jag hade ju då ändå under de här fem åren gjort 13 CT, 19 MR, tre PETScan. Det första är blodanalyser? Ja, CT är det är en röntgen. En röntgen? Och ja, och sen MR är också röntgen. Och en PET-scan ja. är när du får ett sockermedel in i kroppen, mm. så de ska hitta cancertumörer. Så att det var inte det att de inte hade sett att jag hade implantat. Det märks tydligt. Mm. Mm. Men du menar att eh, från det att du känner igen väldigt många av de här symptomen- mm. så går du då tillbaka till plastikkirurgen som gjorde det här? Eller vad gör du då? Nej, eh, det gjorde jag inte. Jag fick höra att han hade avlidit. Jag vet inte om han har gjort det. Men då började jag söka på internet och hamnade på en amerikansk sida av en som heter Nicole som har haft det här och explanterat som det heter när man tar ut implantaten mm. och läst om massa kvinnor som hade exakt samma symptom som mig. Som hade också fått, som jag, då, neuroendokrin cancer. Förr i tiden så sa man att det var karcinom, tror jag det heter, och det var helt ofarligt. Men nu vet man bättre att en neuroendokrintumör är en hormonproducerande tumör och skapar massa kaos. Mm. Så det var ju flera kvinnor som hade det. Och alla de symptomen som jag också haft upp genom matintoleranser, psoriasis, eksem infektioner på infektion mm. utan något som helst svar. Men vad, vad gjorde du? då? Vem gick du till sen i Sverige? Då, ja, då fick jag tag på en kirurg nere i Malmö mm. som eh, sa sig villig till att explantera och ta ut dem. Men Det um, låter som att det inte är hur lätt som helst att få det här gjort. Nej. Det är det inte, och nu finns det olika sätt. Här i Sverige så säger de att man behöver inte ta bort kapslarna. Kapslarna är immunförsvaret som är runt implantatet. Om mm. man sätter in ett främmande objekt i kroppen så reagerar immunförsvaret med att kapsla in det mm. objektet. Här i Sverige så säger kirurgen att nej, det behöver man inte ta ut. Men då får man tänka på att immunförsvaret, kapslarna har ju legat precis på implantatet och det är massa gifter i den väggen. Och när man lämnar det så blir man inte fullt frisk. Men här är det ingen eh, kirurg som har den erfarenheten. Och som kirurgerna i USA säger att man ska helst gå under en erfaren läkare i 50 operationer innan man själv utför en sådan. Men, men den här läkaren gjorde det till slut? Ja, eller han tog ut samma, på samma vis som jag satte in dem i armhålan. Mm. Så jag har kapslarna kvar. Med mm. mm. Mer giftig. Ja. Men hur mådde du efter att du hade tagit ut dem? Eh, innan jag opererades hade jag dubbelsidig lunginflammation. Mm. Eh, och efteråt så blev jag fruktansvärt dålig i två månader. Jag trodde inte att jag skulle överleva den. Men sen har det gått stadigt uppöver. Så Vilka symptom av alla de här om du nämner några, har du blivit av med? Oh, jag kan äta all mat, har ingen matintolerans. Har du blivit av med Crohns sjukdom? Ja. Jag har inga problem med tarmen. All, det fungerar helt, det är en helt. Och just det där med att ha olika matintoleranser det blir så begränsat i det sociala livet. Mm. Att Jag var ju tvungen att springa på toaletten direkt. Kräks du? Nej. Lögnerna? Ja, där har jag ju fortfarande min tumör. Men den har ju krympt mm. efter jag har tagit ut implantaten. Du, var, du hade även reumatism. Hade du det? Ja, eller det, ledverk säger de. Det är ju mm. inte så att för att diagnostisera reumatism så krävs det ju... Ja, mm. Det är inte lätt, men ledverk, det är helt borta. Vad tänker du då? då? För att den där Kapseln är kvar och i Sverige mm. vill man inte göra någonting åt det. Med De läkare du har kontaktat. Vad mm. ska du göra då? Nej, jag sparar ju pengar nu för att komma mig till USA för att operera med hos en läkare som heter Dr Chun i Los Angeles. Han visar... Han spelar in varje operation han gör. Och Han visar också att han tar ut gamla kapslar när kvinnor har bytt implantat, som är väldigt vanligt. Mm. Så jag vill gärna komma till honom så att han får skrapat rent ärrvävnad och ta bort kapsel. Men du vad tänker du du nu? För att du har skrivit till oss, ett mm. långt mejl om alla turer och allt du har gått igenom. Mm. Eh, vad tänker du nu när du sitter här och blivit av med det? Oh, det är ett nytt liv. Det är... Inte minst har jag min son fått tillbaka sin mamma. Jag är ju jag är inte sjuk. Jag har inte haft en enda lunginflammation. Mm. Jag har inte haft en infektion, Jag har inte haft någon feber. Alltså Det är som natt och dag. Mm. Och innan så kände jag, som du sa, så jag ju hur det ska se ut på min begravning. Mm. Det är väldigt många kvinnor som opererar in såna här som jag sitter och, mm. och håller i. silikonimplantat. Och Det finns ännu ingen vetenskapliga eh, bevis för att det som du säger stämmer. Nej, Vad fast... tänker du då? Ja, fast det är ju att dra det... Det där blir nästan lite provocerad för, för. att Jag som privatperson kan gå in och se på studier från 1974 när de redan då såg att silikon skapar anaplastisk eh, storcellslymfom som den nya cancerformen heter. Mm. Den är inte ny. Det första diagnostiserade fallet var i 1996. Um, och i 1984 så var det en amerikansk kvinna som drog sin... Um, producent inför detta och vann rättssaken mm. för att hennes autoimmuna sjukdomar hade kommit av just implantat. Mm. Tyvärr så skrev hon, på, hon fick 1,7 miljoner dollar i skadestånd. Hon skrev dessvärre på en tystnadsplikt. Så att det, är låsta, det är låsta dokument, mm. man kan inte läsa någonting om det. Mm. Och det, det, det är väldigt trist för oss andra. För vi, vi, I Sverige har man ju fortfarande inte stoppat eller sagt att det här måste vi undersöka närmare. Mm. Men i Frankrike till exempel så har man en annan hållning. Ja, i Frankrike så har de stoppat Allergans räfflade eller mönstrade textured implantat. Och nu är det så här, när man undersöker den här nya cancern ALCL som den heter, så är ju det... Man får tänka då på att det, att det utgår från räfflade implantat. Men 85 av alla världens implantat som sätts in i kvinnor är räfflade. Mm. Då är 15 såna som jag hade, släta. Det är en liten del som får cancer från det men det är fortfarande en stor del i mängden till vad mm. det implanterat. Du, tack för att du kom hit och berättade. Tack. och Skönt att du mår bra. Tack.